Okej, Benny. Det här är ju en julskinka, men den är ju jättestor. Ja, det är en halva skinka utav en halvt djur. Varje gris har ju två såna här skinkor. Mm. Då plockar vi ut skinkan ur den här. Ja. Men hur många får jag ut av den här? Du kan få ut två stora, tre mellanstora, fem jättesmå. Men blir alla de då skinka? Det måste ju finnas olika, för det är väl olika? Allt det här är ju inte bara en enda muskel. Det är fem olika muskler här, totalt sett. Mm. Nu ska vi ta den sista benet som sitter på skinkan. Det är som det här rörbenet som sitter rakt igenom. Så står han ut. Nu är han helt benfri. Det man kan göra nu om man vill, man kan dela där, så, allting är skinka. Men vi ska göra två stora, fina skinka. Okej. Okay. Du kör bara rakt över? Ja. Kör. Det är inga små skinkor här heller. Nej, men den här ser ju helt annorlunda ut än vad den där gör. Ja, för att det här är två annorlunda muskler. Den är rostbiffen, fransyska. Det bildar en skinka. Eller innanlår, ytterlår, det är en skinka. Nästa steg är att man kan dela den och ta bort det här, så får du fyra skinkor. De smakar exakt samma. Ja, men saltade, kokta smakar likadant. Så fransyska rostbiff, innanlår, ytterlår, alla smakar samma? Ja. Och nu ska vi göra gourmetskinka. Ja, då gör vi på den här stora, runda, fina biten. Och där har vi tagit fram på den här skinkan. Bara för att här har du två stora muskler. Så när vi har gjort ordning här och färdigt, då liksom får du en rund, fin skinka. Du får stora, fina skivor utan hinder. Ska du göra nästa skinka sen då? Mm, det kan jag göra. Så jag kan gå och fika. Mm. Yes, och nu vill jag dela den här i två delar. Mm. Skulle jag vilja säga att du skär i princip rakt över här. Bara rakt över? Rakt över. Ja, ja. Nu är de två. Nu är de två. Nu ser du också att den här har varit lite större. Ja, och då tar jag bort svålet. Vi börjar med svålen. Lägger du så. Men idag används ju grisen till allt. Ja. Alltså verkligen. Bussarna kör ju runt på grisen. Mm. Vi har gris i matlagning, vi har bakning, vi har... Alltså den gör godis. Ju verkligen godis. Varje del av grisen används ju. Mm. Nästa steg är att vi ska näta dem här. Mm. Man håller ihop dem här så att de blir på en fin form. Sen rimar vi dem här. Saltar, lite saltlag, vatten, salt, lite socker. Och det är ju en gammal konserveringsmetod som har levt vidare. Men sen finns det ju kokt också. Ja, färdigkokta. Och då är den rimmad, kokad. Vackad. Och vackad. Ja. Och så finns det bara rimmad. Ja. Och så finns det rökt. Ja, och den rökta är ju den mer populära i södra Sverige. Men om jag då vill göra en skinka själv, då är den rimmade jag väljer. Ja. Och sen kokar jag, griljerar och gör hela den processen själv. Och då kan man säga att jag har gjort min egen julskinka. Ja, finns en skinka för alla. Mm. Nu är vi här på Svantes gård. Och Roland ska ju komma och duka upp ett riktigt fint julbord. Och då tänker jag, såklart ska vi använda någon av de här skinkorna. Vilken tycker du att vi ska ta? Vilken passar bäst liksom? Jag tycker absolut att vi tar den här stora. Mm. Svante har stor familj och vi blir några stycken, så att den här är absolut bäst. Mm. Ja, men då kör vi på den. Och då tycker jag att vi bör nog gå och rimma den här nu, om vi ska hinna då. Det gör vi. Ja. Då kör vi då. Mm.